Hej hej! Idag är det dags för ännu ett stolleprov. Det är lite passa på-träning. Medans grabben är här i Varberg och skjuter pilbåge så tar jag en löptur. Planen är att leta upp hubbanan och springa söderut mot Falkenberg. Det regnar idag och ska regna precis hela dagen så det kommer vara fantastiskt väder. Och till den här historien hör jag också att jag hittar inte så bra i Varberg. Så jag har faktiskt ingen aning om vart jag är. Men jag försöker sikta mot... Ja, känslan är att havet är någonstans. Uppfödd på västkusten har man ju en viss magkänsla för var ett hav befinner sig. Sen är det inte alltid den känslan är rätt. Innan jag kommer ut ur Varberg så vill jag också ha hittat en butik så jag kan köpa lite mer förnödenheter. Jag har med mig en del, men jag behöver nog lite till. Havet måste ligga här borta. Det har jag bestämt för mig. Stora torget i Varberg. Centralen och så här blir det inte. De öppnar 10. Klockan är 5:05. Jag kan inte vänta i 25 minuter. Jag får hitta något annat. Jag trodde att det här huset var rivet. Men stationshuset i Varberg finns kvar tydligen. Så Pressbyrån har öppet. Nej, det är inte öppet. Åter till ritbordet. Skulle behöva komma ut i Varberg också för jag är väldigt kissnödig så jag behöver hitta någonstans att kissa. Hej, jag tog en paus i klippningen av den här videon och tog mig ut på en lugn runda i skogen. Men jag vill bara skjuta in att jag har märkt att ljudet är ganska dåligt på bitar av den här videon. Jag har textat de värsta delarna. Men vill du ha textning på hela videon så finns det antingen här nere eller här uppe någonstans beroende på vilken plattform du tittar på. Så finns det en knapp som står CC på. Tryck på den så får du igång textning. Och sen kan du med hjälp av kugghjulet välja vilket språk du vill ha textat på. Mina filmer är oftast textade både på svenska och engelska. Så det kan underlätta om du har svårt att höra vad som sägs i den här videon. Men det ska jag återgå till min korta lugna runda. Och du ska få återgå till filmen. Så rulla. Ja, naturens lockrop blev för starkt. Jag var tvungen att sticka och kissa. Så jag fick prioritera det istället. Det blev ingen proviant påfylld i Varberg. Jag får klara mig på det jag har med mig. Jag har sportdryck, vatten, bars och lite gel. Efter 47 minuter och 6 kilometer lämnar jag Varberg. Kommer du löpa? Så får jag springa. Dags att gå in lite mer på detaljerna om vad det här är för stolleprov jag gett mig ut på idag. Hur upplägget ser ut och varför jag gör så här. Ja, grabben är här i Varberg på en tävling. Det var tänkt att jag och dottern skulle vara hemma under tiden. Igår bestämde sig dottern för att hänga med. Och då slog tanken mig att då kan jag springa under tiden så han är på tävling. Det finns 2 sätt det här kan ta slut. Antingen att jag hinner hem. Alternativet är att tävlingen tar slut. Då hör de av sig och plockar upp mig längs vägen. Så jag har en bågskyttetävling på mig. Nu är vi 4. Lämnar ett regnigt, dimmigt Varberg bakom mig. Nu är det för sent att vända om. Nu kör vi. Häng med! Att ge sig ut i sånt här busväder, det är alltid mycket värre innan man kommer ut. Så det kan man ha med sig om man står och tittar ut och det regnar och blåser och är jäkligt. När du väl kommit ut, varit ute en liten stund, blivit genomblöt, så är det inte så farligt när man väl är ute. Efter tröttets läge så kan jag ha ett litet problem. För det kommer några väldigt breda vad. Men jag tänkte faktiskt hoppa över dem och ta en omväg och komma på broar. Vi planade redan innan att fega ur. Fick precis besked om att bågskyttetävlingen hade startat sent. Så jag har lite extra tid på mig. Det finns en liten chans att jag hinner hela vägen hem. Men jag tror ju fortfarande att jag kommer bli upplockad någonstans. Jag har hunnit strax över 15 kilometer och hållit på i 2 timmar ungefär. Så inte jättefort. Medeltempo på 7:30. Vilket i och för sig är ett hyfsat ultratempo. Ja, så det är strängt att springa i regn och motvind. Jag har sprungit 2 timmar 25 minuter. Har på den tiden kommit 18 kilometer. 18,2 till och med. För den får jag ta lite mat faktiskt när jag ändå hittat ett tak.
utanför ett skithus. Men det är ändå låsstängt så det är ingen som gör bajsar här. Oroa inte, jag kommer ta med mig allt skräp härifrån eller slänga det i papperskorgen. Våfflor med socker och kanel. Inte jättekallt i luften, men heller inte varmt. Och jag är helt dyblöt så det är bara... Man blir snabbt nedkyld när man är så här blöt. Så ja, jag fick springa vidare helt enkelt. Gud vad gott det luktar om det här nybyggda huset här. Det är en virke. Det luktar kära och plankor. Där framme har vi nog Galtabäck tror jag. Men det kommer jag ha en runda nu då. Tyckte jag så på kartan att det fanns en väg här. Ja, vi får se om jag kommer ut. Jag vill komma ut till stora vägen sen. Det var lite av ett genvägsspår. Men ibland är ju en genväg en senväg så vi får se hur det går. Där nere är vaden och kladdet och allt det där. Jag känner mig lite mesig som hoppar över det, men också väldigt glad att jag tagit beslutet redan innan. Så att vi behöver fundera på det när jag är ute här. För det hade varit riktigt ledigt och kladdigt där nere idag. Just det, Björkängs camping. Och efter den så kommer det ett parti till med leråkrar och breda vad. Uppe på landsvägen igen för att undvika det värsta kladdet. Precis sprungit 27 kilometer. Va? Ja, 27 kilometer. På 3:44 har vi hästar. Hästarna är våra vänner. Inte som kossorna. Jättefina ju. Hej, oj. Ja, nu skrämde jag. Det är klart, det har varit inne hos de här små unghästarna och de hade sprungit mot mig så jag hade inte varit så kaxig heller. Det är stora djur. Generellt gillar jag hästar. De är inte lika ondskefulla som kor. Alltså det värsta med korna är ju egentligen att de planerar att ta över världen så fort vi vänder ryggen till. Och riktigt onda djur. Ser ni? Här. Det är kommungränsen. Över den. Nu är vi hemma. Gud vad gott. Kan man andas igen den friska luften i Falkenberg. Och känner hur den grava Varbergsluften lämnas bakom en. Rätt oväntat att någon blir omsprungen här. Jag är tydligen inte den enda idioten som är ute och njuter av skitvädret. 3 mil. 4 timmar har det tagit. Precis lämnat Morup, svängt av på ner mot Glommens kustväg. Jag hoppas på att snart kunna svänga ner mot hubbanan igen och få lite mer trail under fötterna. För den asfalten börjar bli seg. Morups lilla turistbyrå. Kan det finnas något bättre ställe att ta en liten paus på? Jag fick precis besked också om att bågskyttetävlingen börjar ta slut. Så om en stund kommer de nog komma och hämta mig. Men det är säkert en halvtimme kvar till dess. Så jag käkar lite och sen fortsätter jag röra mig i några kilometer till. Anledningen till att jag inte springer hela vägen hem är att det var dealen. När familjen kommer hem, då är jag hemma. Antingen har jag sprungit hem eller så kommer jag hem och hem med dem i bilen helt enkelt. Men nu ska jag käka lite. Då har jag fikat klart. Dags att springa vidare. Får se hur långt jag hinner innan de hämtar upp mig.
Jag har sprungit 32 kilometer hittills. Hinner jag 35 kanske? Eller hinner jag 40? Nej, jag tror inte jag hinner 40. Man känner doften av rutten fisk och gammal tång. Då vet man att man närmar sig Glommen. Det här är ett lika bra ställe som något annat att stanna på. Strax utanför Glommen är jag. Jag kom 36,3 kilometer. 5 timmar och 10 minuter ungefär. Nu är jag klar för idag. Kommer de? Ja, glöm inte gilla och prenumerera som vanligt. Nu ska jag hem och duscha. Ha det bra.